Idag så tänkte jag fortsätta mina försök att reda upp i den soppa som kristenheten befinner sig i många länder, i Sverige men också i Lettland faktiskt. Det finns också de som står framför den här sataniska flaggan, den så kallade nationen Israel. Men jag vill börja med vad jag fick av Dominic nu på morgonen. Jag har ju födelsedag idag, jag fyllde 63 år och det här var vad han hade gjort åt mig. Det här gjorde mig varm i hjärtat. Ni ser här familjen, det är vi. Och sen ser ni änglarna som skyddar vårt hus här. Dominic kan ha haft mardrömmar de senaste nätterna. Som kommer från en film han tittade på barnhemmet för föräldralösa barn. En sån här zombie-apokalyps. Och plötsligt har det här börjat komma upp i honom. Och han drömmer mardrömmar om denna sataniska Hollywood-produktion. Och jag försöker förklara för honom så gott jag kan. Trots att jag inte direkt kan prata med honom. Utan han är rysktalande och lettisktalande, så det är Irina som får översätta. Jag säger till honom: Dominic, de här ondskefulla gestalterna kommer inte in i vårt hus. Vårt hus är skyddat. Dels har vi Guds närvaro inom oss, men vi har också Guds änglar som skyddar oss och vårt hus. Och det är det här som man har ritat här. Begreppet familj är väldigt viktigt för honom också, och det är ju vi då. Och jag vet inte om det var födelsedagen eller något annat. Och igår hade jag en brun hatt på mig och det ser jag att han också ritat. Men han har ritat mig störst här av alla. Och Irina faktiskt mindre än Dominic själv. Ja, han är underbar den här lilla killen. Han är helt underbar. Men nu ska jag prata om det andliga Israel. Det finns ju en förvirring kring Israel. Vad är Israel? Och Israel i Mellanöstern idag, det som kallas Israel, är en ockupationsmakt. Även om den är erkänd av FN, så är FN kontrollerad av samma makter som kontrollerar västvärldens regeringar. Sionister och bankintressen. Rothschild, Rockefeller och de andra oligarkerna. Men det är ett komplext begrepp i Bibeln. Och det kräver sina bibelstudier för att förstå vad är det som står egentligen. För Israel består av politiska, etniska och andliga aspekter. Och Israel upphörde ju att existera år 722 före Kristus, när Israel ockuperades av Assyrien. Det sa jag igår. Sedan dess har det inte funnits någon nation som heter Israel. Någon legitim nation. Etnisk nation. Söner till Israel talar Bibeln om. Även kända som hebreer. Det här med judar är ju ett begrepp som King James uppfann, Jews. Men Bibeln talar om hebreerna. Och då kan också Israel representera en grupp människor med vilka Gud har etablerat en speciell relation med. Och naturen i det här förhållandet, det är att Jahve kommer att vara deras Gud och de han upprättat en relation med kommer att vara hans folk. Andra Moseboken 6:7. Jag ska göra er till mitt folk. Jag ska vara er Gud. Ni ska förstå att jag är Herren Jahve, er Gud Elohim, som för er bort från förtrycket hos egyptierna. Andra Mosebok 6:7. Sen har vi tredje Moseboken 26:12. Och jag ska vandra bland er och vara er Gud, Elohim. Och ni ska vara mitt folk.
Så Israel som ett ord som representerar Guds folk uppstår på grund av Guds handlande med mänskligheten. Och det börjar med Guds val av ett etniskt Israel. Det som upphörde att existera år 722. Han väljer Israel när han överlämnar det från Egypten till Kanaan. Och till en början är hans val av Israel ett resultat av hans förhållande med Abraham, Isak och Jakob, som senare fick namnet Israel. Och det förbund som Jahve slöt med dem. Andra Mosebok 3:6-10. Och han sade: jag är din fars Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud och Jakobs Gud. Då dolde Mose ansiktet, för han bävade för att se på Gud. Herren sade: jag har sett hur mitt folk förtrycks i Egypten. Jag har hört hur de ropar över sina plågare. Jag känner deras lidande. Därför har jag kommit ner för att rädda dem från egyptierna och föra dem ut ur det landet, upp till ett gott och rymligt land. Ett land som flödar av mjölk och honung. En plats där det bor kananer, hetiter, amorer, periser, hiver och jebusiter. Nu har ropet från Israels barn kommit upp till mig, och jag har sett hur egyptierna förtrycker dem. Så gå nu, jag ska sända dig till farao, och du ska föra mitt folk, Israels barn, ut ur Egypten. Vid Sinai, det här står då i andra Mosebok 3:6-10. Vid Sinai så inbjuder Gud Israels nation till ett förbund med honom, där det kommer att bli hans värdefulla egendom, ett kungarike av präster och en helig nation. Och det kan vi läsa om i andra Moseboken 19:5-6. Om ni nu hör min röst och håller mitt förbund, ska ni av alla folk vara min dyrbara egendom. För hela jorden är min. Ni ska för mig vara ett rike av präster och ett heligt folk. Detta är vad du ska tala till Israels barn. Och nationen, de var ju väldigt snabba att acceptera det här förbundet från Jahve, kan vi läsa om i Bibeln. Men de bryter det oerhört snabbt. Och därför så hotar Gud att förgöra nationen fullständigt. Och det kan vi läsa om i andra Moseboken 32. Jag läser inte upp det där. På Moabs slätter, omedelbart före erövringen av Kanaan, så varnar Moses och prästerna nationen för att den har blivit Guds folk och därför måste lyda allt som Gud har befallt dem. 5 Moseboken 27:9-10. Mose och de levitiska prästerna sade till hela Israel: var stilla och hör, Israel. Idag har du blivit Herren din Guds folk. Du ska lyda Herren din Guds röst och hålla hans bud och stadgar som jag idag ger dig. Och på grund av den speciella relation som Gud upprättar med etniska Israel så utvidgas ordet Israel till att representera Guds folk också. Och eftersom israeliterna var Jahves folk så skulle de ha Jahve som sin Gud. Och denna aspekt av Guds förhållande med folket Israel är tydlig från början. I andra Moseboken 6:7 så står det: och jag ska ta er till mitt folk och vara er Gud. Ni ska inse att jag är Herren er Gud, som förer ut från slavarbetet hos egyptierna. Andra Mosebok 6:7. Sen har vi tredje Moseboken 26:12-13. Jag ska vandra bland er och vara er Gud, och ni ska vara mitt folk. Jag är Herren er Gud, som förde er ut ur Egyptens land, för att ni inte skulle vara slavar där. Jag har brutit sönder ert ok och låtit er gå med upprätt huvud.
Herren lovar alltså dem att göra Israel till sitt folk och att vara deras Gud. Men då förväntas folket lyda vad han befallde. Femte Moseboken 27:9. Mose och de levitiska prästerna sa det till hela Israel: var stilla och hör, Israel. Idag har du blivit Herren din Guds folk. Men som jag har sagt tidigare, Israel skulle inte lyda. De skulle bryta förbundet i princip omedelbart. Och den bibliska historien av Israels historia präglas av ständig utbredd olydnad med väldigt få undantag. Avgudadyrkan. Mot denna bakgrund av olydnad så talade profeterna om framtiden för Guds folk. Hosea, han profeterar mot Israel eftersom folket har övergett Jahve som Gud. Som därför kallar dem inte mitt folk i Hosea 9:10. Då sade han: ge honom namnet Lo-Ammi, för ni är inte mitt folk och jag tillhör inte er. Men antalet av Israels barn ska bli som havets sand, som inte kan mätas eller räknas, och det ska ske på att på platsen där det sades till dem: ni är inte mitt folk, ska det sägas till dem: ni är den levande Gudens barn. Men en dag så kommer de som kallar, Hosea 1:9-10. Men en dag kommer de som kallas inte mitt folk att vara Guds folk. Och det kan vi läsa om i Hosea 2:23. Jag ska plantera henne åt mig i landet. Jag ska förbarma mig över Lo-Ruhama och säga till Lo-Ammi: du är mitt folk. Och de ska svara: du är min Gud. Och Jeremia, han förespår en dag i framtiden då Israel kommer att höra Jahves röst. Att vara Jahves folk, förlåt. Och han kommer att vara deras Gud. I Jeremia 24:7 kan vi läsa: och jag ska ge dem ett hjärta som känner mig, att jag är Herren. Det ska vara mitt folk och jag ska vara deras Gud. För det ska vända om till mig av hela sitt hjärta. Jeremia 24:7. Jeremia 30:22. Och ni ska vara mitt folk och jag ska vara er Gud. Och Jeremia 31:1 och vers 33. På den tiden, säger Herren, ska jag vara Gud för alla Israels släkter och det ska vara mitt folk. Nej, detta är förbundet som jag efter denna tid ska sluta med Israels hus, säger Herren. Jag ska lägga min lag i deras inre och skriva den i deras hjärtan. Jag ska vara deras Gud och det ska vara mitt folk. Jeremia 31:1 och vers 33. Hesekiel, han talar också om en sån dag i framtiden. Hesekiel 11:19-20. Jag ska ge dem ett och samma hjärta och en ny ande ska jag lägga i deras bröst. Jag ska ta bort stenhjärtat ur deras kropp och ge dem ett hjärta av kött. För de ska vandra efter mina stadgar och hålla mina bud och följa dem. Det ska vara mitt folk och jag ska vara deras Gud. Hesekiel 14:10-11 då. Det ska båda bära straffet för sin synd. Profeten har lika stor synd som den som frågat. Detta för att Israels hus inte mer ska föras vilse och inte mer orena sig med alla sina överträdelser. Det ska vara mitt folk och jag ska vara deras Gud, säger Herren Gud. Och Hesekiel 36:28. Så ska ni få bo i det land som jag gav era fäder och ni ska vara mitt folk och jag ska vara er Gud. Och Hesekiel 37:23 och vers 27. Och det ska inte mer orena sig med sina avgudar och vidrigheter och alla sina brott. Jag ska rädda dem från alla orter där de syndat och rena dem. Det ska vara mitt folk och jag ska vara deras Gud.
Min boning ska vara hos dem och jag ska vara deras Gud. Och det ska vara mitt folk. Och även om Israel ofta kallas Guds folk i Jeremia och Hesekiel, så visar de här ställena att det görs en viss skillnad mellan ett etniskt Israel och Israel som Guds folk. Paulus, han tar upp denna distinktion mellan det etniska Israel och Israel som Guds folk. När han säger att inte alla som är etniska Israel, alltså härstammar från det etniska landet Israel, är Israel. I Romarbrevet 9:6 skriver Paulus: detta är inte sagt som om Guds ord skulle slagit fel. Alla som härstammar från Israel är nämligen inte Israel. Med andra ord, som det står i Romarbrevet 9:6, att vara medlem eller härstamma från ett etniskt Israel garanterar inte att en person är medlem av Guds folk. Paulus konstaterar istället att det finns en kvarleva av ett etniskt Israel som tillhör Guds folk, tillsammans med några från hedningarna. Romarbrevet 9:23-29. Och om han gjorde det för att uppenbara sin rika härlighet på barmhärtighetens kärl som han i förväg har berett för härligheten. Till att vara sådana har han kallat oss, inte bara från judarna utan också från hedna folken. Så säger han genom Hosea: det som inte var mitt folk ska jag kalla mitt folk, och den oälskade ska jag kalla min älskade. Och på platsen där det sades till dem: ni är inte mitt folk, ska de kallas den levande Gudens barn. Men Jesaja utropar om Israel: även om Israels barn vore talrika som havets sand, ska bara en rest bli frälst. Snabbt och slutgiltigt ska Herren hålla räkenskap på jorden. Jesaja har också förutsagt: hade inte Herren Sebaot lämnat kvar några ättlingar åt oss, då hade vi blivit som Sodom. Vi hade liknat Gomorra. Romarbrevet 9:23-29. Och när Paulus utvecklar detta ytterligare, så består Guds folk av de som uppnått den rättfärdighet som kommer från Gud genom tro. Romarbrevet 9:30-33. Vad ska vi då säga? Jo, att hedningarna som inte strävade efter rättfärdighet vann rättfärdighet. Den rättfärdighet som kommer av tro. Israel däremot, som strävade efter en lag som ger rättfärdighet, har inte nått fram till den lagen. Varför? För att de inte sökte rättfärdigheten genom tro, utan genom gärningar. De snubblade på stötestenen, som det står skrivet: se, jag lägger i Sion en stötesten och en klippa till fall. Men den som tror på honom ska inte stå där med skam. Romarbrevet 9:30-33. Och jag går vidare med Romarbrevet 10:1-13. Bröder, mitt hjärtas önskan och min bön till Gud för dem är att de ska bli frälsta. Jag kan vittna om att de har en iver för Gud, men de saknar den rätta insikten. De känner inte rättfärdigheten från Gud, utan försöker upprätthålla sin egen rättfärdighet. Och därför har de inte underordnat sig rättfärdigheten från Gud. Kristus är lagens fullbordan, till rättfärdighet för var och en som tror. Mose skriver om den rättfärdigheten som kommer av lagen: den människa som håller buden ska leva genom dem. Men rättfärdigheten som kommer av tron säger: fråga inte i ditt hjärta vem ska stiga upp till himlen, alltså för att hämta ner Kristus, eller vem ska stiga ner i avgrunden, alltså för att hämta upp Kristus från de döda. Vad säger den då? Ordet är nära dig i din mun och i ditt hjärta, alltså trons ord som vi predikar. För om du med din mun bekänner att Jesus är Herren och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, ska du bli frälst. Med hjärta tror man och blir rättfärdig, med munnen bekänner man och blir frälst.
Skriften säger, ingen som tror på honom ska stå där med skam. Här är ingen skillnad mellan jude eller grek. Alla har samma herre och han ger av sin rikedom till alla som åkallar honom. Var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Romarbrevet 10:1-3. Det här är en väldigt känd vers. De sista verserna här. De sista. Och det är ett exakta förhållandet mellan det etniska Israel och det andliga Israel. Det är någonting som debatteras väldigt, väldigt mycket. Och som ligger bakom till exempel såna här falska läror som kristen sionism. Och det har långtgående konsekvenser för hur de här profetierna som hittar i Bibeln ska tolkas. Framtiden för det etniska Israel och förhållandet mellan gamla testamentet och nya testamentet. Och några viktiga ställen att undersöka inkluderar Romarbrevet 9:6. 11:1 till exempel. Och på de här ställena så betraktas både det etniska Israel i Romarbrevet 11:1 och kyrkan som Guds folk. Galaterbrevet 6:16 som jag pratade om igår och första Petrusbrevet 2:1-10. Israeliter då? Beteckningen israeliter betecknar nationen Israel som kan spåras tillbaka till Jakobs barn. Som vi kan läsa om i första Moseboken 46:8 och jämfört då med andra Mosebok 1:9 och fjärde Mosebok 1:45. För att skilja sig från utlänningar så kallar sig israeliterna sig för Ibrim, hebreer. Första Moseboken 43:32. Och de satte fram särskilt för honom och särskilt för dem och särskilt för egyptierna som åt tillsammans med honom. Egyptier får nämligen inte äta tillsammans med hebreer. Det anses avskyvärt bland egyptierna. Och under perioden av det delade kungariket användes namnet israeliter för att hänvisa till efraimiterna, de som kom från Efraims stam. Andra kungaboken 17:6. I Hoseas nionde regeringsår intog Assyriens kung Samaria och förde bort Israel till Assyrien och lät dem bo i Hala och vid floden Habor. I Gåsan och i Mediens städer. Andra kungaboken 17:6. Där har vi då året då Israel upphörde att existera. Assyriens kung intog Samaria, Israels huvudstad, och förde bort folket till Assyrien. Andra kungaboken 18:11. Kungen av Assyrien förde bort Israel till Assyrien och lät dem slå sig ner i Hala och vid floden Habor i Mediens städer. Under andra tempelperioden så fick begreppet israeliter en religiös inriktning. Och jag kommer sortera några verser som kommer ifrån de apokryfiska böckerna. Jag börjar med Sirach 46:10. Så kunde hela Israel se hur bra det är att vara en lojal efterföljare av Herren. Sirach 47:2. När fettet skiljs från offret så blev David utvald bland hela Israel. Judit 4:11, en inhyrd arbetare och slav och alla Jerusalems invånare, män, kvinnor och barn, böjde sig framför helgedomen och bredde sig ut sin säckväv framför Herren med aska på huvudet. De draperade altaret i säckväv. Och ett annat citat, det sista från apokryperna, från andra Makkabeerbrevet 1:25-26. Den enda givaren, den enda rättfärdiga, allsmäktige och eviga, som befriade Israel från allt ont, som utvalde patriarker och avskilde dem,
Ta emot detta offer för hela ditt folk, Israels vägnar. Det är dina egna. Vaka över dem och helga dem. I det nya testamentet så är sanna israeliter inte nödvändigtvis de som etiskt härstammar från Israel och Abraham, utan snarare de som litar på kung Jesus Kristus, som är uppfyllelsen av Guds löfte till Abraham. Romarbrevet 9:4-8. De är israeliter. De har barnaskapet och härligheten, förbunden och lagen, tempelgudstjänsten och löftena. De har fäderna, och från dem har Kristus kommit som människa, han som är över allting. Gud välsignar i evighet. Amen. Detta är inte sagt som om Guds ord skulle ha slagit fel. Alla som härstammar från Israel är nämligen inte Israel. Och alla Abrahams avkomlingar är inte hans barn. Nej, det är genom Isak din avkomma ska räkna. Det vill säga, det är inte de kötsliga barnen som är Guds barn, utan löftets barn som räknas som hans avkomlingar. Löftets barn. Galaterbrevet 4:21-31. Säg mig, ni som vill stå under lagen, lyssnar ni inte till lagen? Där står skrivet att Abraham hade två söner, en med slavinnan och en med den fria hustrun. Slavinnans son var född på mänsklig väg, den fria hustruns son däremot i kraft av ett löfte. Löftets barn. Detta har en djupare mening. De två kvinnorna är två förbund. Det ena kommer från berget Sinai och föder sina barn till slaveri. Det är Hagar. Ordet Hagar står för Sinai berg i Arabien och motsvarar det nuvarande Jerusalem, eftersom det lever i slaveri med sina barn. Men det himmelska Jerusalem är fritt, och det är vår moder. Där står ju skrivet: jubla du ofruktsamma som inte föder barn, brist ut i jubel och ropa av fröjd, du som inte känner födslovärkar. För den ensamme har många barn, fler än den som har en man. Ni bröder är löftets barn, liksom Isak. Precis som, och som det var då, att han som var född på mänsklig väg förföljde den som var född på andens sätt, så är det också nu. Men vad säger skriften? Driv ut slavinnan och hennes son. För slavinnans son ska inte ärva tillsammans med den fria hustruns son. Alltså bröder, vi är inte barn till slavinnan utan till den fria hustrun. Galaterbrevet 4:21-31. Det nya Jerusalem. Det har jag pratat om många, många gånger. Till exempel i min serie om Uppenbarelseboken. Uppenbarelseboken 21:12. Staden hade en stor och hög mur med 12 portar. Och vid portarna fanns 12 änglar. Det var också namn inskrivna. Namnen på Israels 12 stammar. Det andliga Jerusalem, det är det vi väntar på. Det är där vår kung Jesus ska upprätta sitt eviga rike. Och vi ska regera med honom. Det världsliga Jerusalem, det är en historisk parentes. Vår framtid ligger i evigheten. För det är där det himmelska Jerusalem kommer att finnas. Nåd och frid.